Tack för det. Och härligt att se så många här som är villiga att vara med och manifestera just denna kväll. Peshawar i Pakistan, Bauchi i Nigeria, Ras El Ain i Syrien, Mineja i Egypten. Det är några av de här platserna som får känna hur hat och ilska kan härska. Kyrkor har bränts, människor har mördats och byar har tömts. Bara för att det är kristna människor. Vi här kan tacka Gud för att vi får leva i ett land som Sverige. Ett land i frihet och fred. I ett land som försvarar våra mänskliga rättigheter. Men det kanske också har gjort oss lite hemmablinda. Vi tar våra rättigheter för självklara. Men det är de inte. Vi måste ständigt arbeta för att vidmakthålla och förstärka dem. Framförallt medför den fred och frihet som vi själva upplever att vi har ett stort ansvar gentemot alla de som inte upplever just våra privilegier. Områden där kristna har levt i flera århundraden, ja årtusenden, håller på att rensas. Sedan kriget i Irak bröt ut så har mer än hälften av landets kristna flytt. Flera miljoner har flytt förföljelsen och förstörelsen i Syrien. Och i Egypten uppger Amnesty International att våldet mot de kristna kopterna saknar motstycke. Ingen kan hjälpa alla, men alla har ett ansvar att göra det vi kan. Ett ansvar att tillsammans, oavsett om vi är kristna, judar eller muslimer, stå upp för att andra ska kunna leva ut sin tro utan rädsla. En rädsla som faktiskt präglar stora delar av vår värld idag. Och ett uttryck för det här, det är ju manifestationen som vi har här ikväll, där vi sluter upp i solidaritet med utsatta och förföljda. Idag har vi fokus på de kristna som förföljs. Ja, många andra upplever också förföljelse och förtryck. Men utsattheten för kristna runt om i världen, det är faktiskt så omfattande att det är faktiskt rimligt att vi idag fokuserar på just den gruppen. Och därför är den här manifestationen så riktig och så viktig. Mänskliga rättigheter är en prioriterad fråga också för den svenska regeringen. Och det ska genomsyra utrikespolitikens alla delar. Det syns bland annat genom att religionsfriheten lyfts fram i både utrikesdeklarationer och regeringsförklaringar. Men även i strategier för hur Sveriges bistånd ska användas. För mig som statsråd och kristdemokrat så är oerhört centralt det här och något som jag och mitt parti ständigt arbetar för att försöka förstärka. Jag vill nämna att i årets budget så har vi också satsat 185 miljoner kronor extra för ökat stöd för insatser för mänskliga rättigheter och demokrati. Och totalt uppgår de här summorna nu till 970 miljoner kronor. Och det står också uttryckligen att en del av de här medlen ska användas just för att öka respekten för religionsfriheten. Visst kan Sveriges regering och Sveriges riksdag göra mycket. Men ska det ske någon verklig förändring så måste vi arbeta på bred front tillsammans. Gentemot höga ledare, både politiska och religiösa, och för att bilda opinion. Men även arbetet inom EU och FN är centralt. Det är tillsammans som vi kan också bli starka. Sverige har i många år varit pådriven för att just mänskliga rättigheter ska genomsyra EUs gemensamma utrikes- och säkerhetspolitik. Och EU driver också årligen en resolution i FNs generalförsamling mot just religiös intolerans. Under det svenska ordförandeskapet så infördes på svenskt initiativ flera nya paragrafer om statens ansvar mot personer som tillhör religiös minoritet. Och självfallet tar vi också upp de här ståndpunkterna i mötet med andra länders ledare. Och självklart måste också vi från regeringens sida diskutera hur kan vi bli ännu mer effektiva och mer aktivt bidra till att stoppa förtryck och förföljelse. Men vi ska också komma ihåg att Sverige är en av de mest generösa länderna i världen när det gäller att ta emot flyktingar. Bland från länder som Syrien varifrån många kristna flyr. Samtidigt vet vi också att det finns kritik mot den svenska asylprocessen. Ett sådant exempel har varit just förmågan att bedöma skälen för exempelvis kristna konvertiter.
Och därför är det också så viktigt med en utbildningssatsning som regeringen har gett Migrationsverket i uppdrag att genomföra. Och vi hör också en hel del positiva signaler från den utbildningen att öka kunskapen om hur man ska bedöma kristna konvertiter. Och jag vet också att Sveriges kristna råd gör här en stor insats. FN har också särskilda rapportörer för olika ämnen och länder där de anser att man bör följa utvecklingen särskilt noggrant. Och de här rapportörerna är direkt kopplade till FNs råd för mänskliga rättigheter. År 2010 så utsågs Mr. Heiner Bielefeldt till särskild rapportör för religionsfrihet. Och för en tid sedan så skickade jag en inbjudan till honom att komma till Sverige för att diskutera just situationen i Mellanöstern och situationen för kristna runt om i världen. Och i dagarna så fick jag också besked att han kommer till Sverige i november. Och det här är ett möte som tydligt signalerar att Sverige anser att situationen är alarmerande och att frågan om religionsfrihet måste högt upp på dagordningen. Vi vill veta hur FN arbetar och gör man vad man kan. Men även hur kan Sverige bidra ytterligare för att hjälpa till i arbetet för att förstärka religionsfriheten. Och förhoppningsvis ska jag också försöka förmedla den oro och den känsla som kommer till uttryck här ikväll till honom också. Den tyske förbundskanslern Angela Merkel sa i ett tal förra hösten att kristna är den mest förföljda gruppen. Det har fått mycket kritik för, både av människorättsorganisationer och politiska motståndare. Men självklart, det är svårt att mäta och jämföra förföljelse och förtryck. Men mycket tyder ändå på att Merkel har rätt. Och oavsett om kristna är den mest utsatta eller näst mest utsatta så är det en omfattande förföljelse som pågår. Enligt forskningsinstitutet Pew Forum så bor 75% av världens befolkning i länder med höga eller mycket höga begränsningar av religionsfriheten. Uppgifter tyder också på att kristna förföljs i uppemot 139 länder runt om i vår värld. Och siffror från The Center of Global Christianity i Massachusetts i USA visar att 11 kristna dödas någonstans varje timme. 7 dagar i veckan, 365 dagar om året. Och en tid vi har samlats här till den här manifestationen så har ytterligare 22 människor mist livet. Bara för att de är kristna. Martin Luther King sa en gång: det vi kommer att komma ihåg är inte orden från våra fiender utan tystnaden från våra vänner. Och just därför kan inte du och jag vara tysta här idag. Så låt oss höja rösten i solidaritet med våra bröder och systrar i världen som förföljs på grund av sin tro. Tack ska ni ha.